Hej, jag heter Hampus Nessvold och den här sommaren ska jag på riktigt göra sommaren. Allt det där jag alla andra år bara pratat om ska nu ske, och det tillsammans med mina bästa vänner. Välkomna till Hampus gör sommaren. Nu är jag på Skansen och här ska jag möta upp det norska succébandet Marcus och Martinus. Två killar som är asskärmiga. Vi ska göra en glassmukbang. Jag tänkte att jag köpt med mig massa med glass. Och så tänkte jag jävlas lite. Hitta på lite svenska traditioner som vi inte har, för att se hur långt jag kan få dem att gå. Typ. Vet du vad en glassmukbang är? Nej. Det är när vi sitter och käkar glass och de som tittar bara tittar, och så ska de bli mätta av att just titta på oss medan vi göttar ner oss i det här. Låter lite egoistiskt, eller hur? Jo, ja, det är det. Det ser fantastiskt. Men kan det bara ta en liksom smak? Vi bara sån för nej, nu måste vi vänta. Oh, nej. Alltså, jag köpte det här till er. Jag har verkligen ansträngt mig. Okej. Så bara, go. Men ni ska ju spela imorgon. Ja, vi ska spela imorgon här på Allsang på Skansen. Och det blir väldigt gøy. Vi har ju uppträtt här i Sverige för. Ska du smaka? Oj, pass på. Kör. Vi har ju uppträtt på Allsang på gränsen i Norge. Nu är det på Allsang på Skansen då. Så nu får vi se liksom skillnaden då. Kassa. Som mest. Det blir spännande. Nej! Oh! Nej, Martinus. Du, gris, andre sida. Åh, fy fan. Norge startar bråk med Sverige. Nu är det kamp, det är krig. Och jag vågar inte skita ner, för då följt skit över ett skivbolag för att jag skitar ner. Oh! Du, nu kan du få smak på den då. Du vet inte vad ni ska smaka på. Nej. Jag har ett hemligt vapen. Det här är jättegott dock. Vi har en svensk tradition i Sverige. Yeah. Varje midsommar gör vi det här. Och det är att vi tar glassarna. Vi kan ta den här glassen. Vi kan ta varsin ju. Då tar man de glassarna och så doppar man den. Det här är... Dressing? Nej, Rhode Island sås heter det. Och det här gör vi på midsommar efter några sypar. Doppa här nu. Och så rör om rejält. Det är väldigt gott när man får mycket sås. Så ja. Nej, men jag skrattar för att ni gör det fel. Vi brukar göra det på ett annat sätt i Sverige, men det är jättekul, bara gör det. Vad regnfeg du får ta här nu. Nej, men du får ju... Och så där nu, så tar ni såsen. Ni ska få smaka på de andra såsarna också sen. Det är jättegott, det här är den godaste såsen. Nej, men alltså era... Hallå? Den var nydlig! Nästa. Ska ta nästa sås? Ja. Du smakar inte ens. Jo, jag smakar. Då får du smaka nästa sås först. Här har vi då en ketchup. Ja, men inte en vanlig ketchup utan en glassketchup som vi kallar det i Sverige. Den är liksom gjord för att doppa. Okej, kom igen. Jag tar ketchup på allt. Ja. Ja, men kolla, nu får det inte vara sämre. Nej, men kolla. Så här ja. Mm. Det var inte gott. Var det gott? Nej, du, men en ketchup passar till allt. Visst gör det det. Ja. Har du ketchup i soppa? Då har vi sista såsen. Detta är en glass. Åh herregud. Detta är glassoja. Ja, sojamärk. Nej, inte sojamärk. Men då kanske vi ska ta en annan. Kanske ska ta en sån här nu. För det här är... Vet du vad? Jag är allergisk mot sojamärk. Nej. Soja, alltså jag kan inte göra det. Åh gud vad dåligt han ljuger. Håller det där. Jag gick på det först. Jag blir nästan lite orolig. Okej. Nej, men inte den. Den glassen kan man inte ha i soja. Kanske vi får göra det med denne? Ja, det går inte. Det här är din tjej, så du får först smak. Nej, men... Jo! Vi gör det du gör. Jag gör det här för att... Titt! Ikke sa att det var gott, ja. Vill du ha lite mer? Jag har lite mer till dig. Nej. Ska vi? Vi har. Har du också lust att prova dressing? Det här gör vi också varje midsommar. Vi spelar skit med ketchup. Åh gud. Så här har du ketchup på dressing. Är det sant att isglass på norska är penis? Nej. Är inte det sant? Nej. Vad är isglass på norska? Softis.
Softies? Mm. Ok, så penis var ikke sant. Nei, nei. Det er bare tull. Penis, det kan det. Også bety en vakker is. Vakker. Ja, vi vet hva det betyr på norsk og... Ni er fra Norge. Ja. Og man kan vel typ si at det finns tre store eksporter fra Norge. Det er typ fisk, olje og så er det Marcus og Martinus. Altså, ni er jo virkelig gigantiske. Tusen, tusen takk. Tusen takk. Hur känns det? Det er veldig hyggelig. Vi synes det er veldig kult hvordan det har gått i Norge, så fort det har gått, og hvor populære vi har blitt på så kort tid. Som er helt fantastiske. Vi har jo verdens beste fans, synes vi da. Vi streames mer i Sverige enn i Norge nå. Oj. Det er jättehäftigt, eller? Vet du hva jeg sa nå? Ja, fatt hva du sa. Ni streames mer i Sverige enn i Norge. Ja. Det er veldig bra. Det synes jeg er sykt. Oj. Jag testar lite olika sommaraktiviteter. Nu käkar vi glass. Men vad är er bästa sommaraktivitet? Vad gör ni på sommaren? Spiller fotboll. Ja. Vi är väldigt glada i att spela fotboll och sånt och det när vi är ute på tur så brukar vi väldigt ofta att spela fotboll för det gör att vi liksom på något sätt känner oss lite hemma då. Mm. Det är liksom någonting vi brukar göra när vi är hemma. Min trixrekord liksom med trix med ball, det är 1014. Vad är det då? Du vet och trix med ballen utan att vara borta i backen. Du vet trix med ballen. Ja. Min rekord ja. Er 1014. Vi bruker ha med fotball, da. Kan du vise litt, Rob? Skal jeg bare vinne? Kjør! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3004, 3005, 3006, 3007. Äntligen! Okej, kan vi sätta oss igen? Åh, herregud! Det finns bara en sak kvar vi ska göra, vet du vad? Ja, ja, hej då! Nej. Vi ska plocka i ordning tillsammans och sen kan vi säga hej då. Så att om alla hjälps åt så kommer det här gå jättefort, tror jag. Som du hämtar påsen, ja, Mattias, så kan vi ju... Han är inte påsen. Jag ska bara gå på då. Nej. Nej, påsen är där. Ja. Hallå! Nej! Nej! Påsen känns snart, okej? Okay? Vi ska... Okay. Ja, ja, vi känner! Herman, du hjälper till eller i alla fall så vi kan... Nej, jag drar med dem faktiskt. Herman? Ja. Själv får man gå hem. Kul.